Kaukasus. Och till det så ska ni få avnjuta en vacker vals. Jag tänkte mig en cirkus, den allra finaste som gäst. Röda lampor kring manegen, tre trumpeter, en trappet. Akrobater i paljetter, direktörer i styr. Sockervall och fundulinen, rena vågorna vacker. Inga tama elefanter, inga clowner, ingen grot. Inga avsugade tanter, ingen ängslan efteråt. Här är grannar och kusiner, och en häst du aldrig sett. Trollerier där kaniner, gör kaniner rätt och slätt. Inga stora sensationer, utom det ni faktiskt ser. Inga brustna illusioner, inga löften om något mer. Här är gott om plats för alla, ingen spelar under hot. Skulle lindansaren falla, skulle någon ta emot. Inga stora sensationer, utom det ni faktiskt ser. Inga brustna illusioner, inga löften om något mer. Och du frågar om jag tror på något slags liv efter det här. Och jag tänker mig en cirkus, dit vi kommer som vi är. Jag tänkte mig en cirkus, den allra finaste som görs. Röda lampor kring manegen, tre trumpeter, en trappet. Hej! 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 Och vad roligt att ni kom ut idag bara för att kolla på oss. Alltså det är värme här inne. Nu, jag ska visa ett litet trolleritrick för er. Och det är verkligen litet. Så ni som står där, kom närmare, ställ er här. Kom fram hit, luta er framåt, benen kommer följa efter. Det kanske får gå, det är en ny grej, det är väldigt spännande. Så prova på det och kom fram hit, det finns platser på första parket. Jag heter Lennart Otto och jag är trollkarl. Jag började trolla när jag var 11 år gammal, för att just då hade jag väldigt få vänner. Men efter att jag trollade bara 2 veckor hade jag inga vänner. Och då lärde jag mig det här tricket som jag ska visa för er nu. Världens äldsta trolleritrick. Jag kommer använda mig utav 2 stycken bollar och 2 stycken koppar. Sen är det viktigaste en trollstav. Och den här kan faktiskt försvinna. Kolla här. Okej. Visst är det bra? Okej. Lite uppvärmning. Boll nummer 1. Kolla riktigt noga på bollen. När jag blåser på den, okej. Tack ni 7 minuter. Jag ser er nu bakom också, det är bra. Entusiastiskt där borta, säger jag. Vi placerar en boll under varje box här. Och så skulle jag vilja, om jag vill, så jag skulle ta dig. Du pekar på en gång, den där flicken du vill. Den här, och du och jag har aldrig träffats förut, va? Nej, du var inte så glad över det. Nu är det så här, du la den här koppen. Då är din kopp, det är min kopp. Jag tar ut bollen ur din kopp, osynligt. Så lägger jag den under min kopp. Men, Jag tänker, vad hade hänt ifall han hade valt en annan kopp än den andra? Jag ska visa vad som hade hänt. Och det kommer gå väldigt, väldigt snabbt nu, så titta noga.
Okej, okay. Nu är det så här. Okej, okay. Ni kanske sett det här förut på gatan när folk säger att man brukar spela pengar och så. Men jag tänkte att vi ska spela det här spelet som man brukar göra, fast lite annorlunda nu. Så då tar vi du längst fram här. Ja. Kan du, vill du vara med på detta? Ja, vad härligt. Du ska gissa hur många bollar det är under varje kopp. Och vi kommer inte spela om pengar, vi kommer spela om dig själv, så du behöver inte oroa dig. Du bara, ja, va? Okej, så bara gissa här. Om jag lägger in en boll under koppen där, hur många bollar är det under koppen? Två. Nej, en. Det här kommer bli ett långt spel. Okej, men vi tar bort, nu blir det svårare, så vi får se hur detta går. Men vi tar bort den, hur många har vi här? Två. Ja, det är en där. Men du har liv i fantasi i alla fall. Men jag kan ha fuskat där lite, så du får gissa igen. Om jag tar bort den, hur många bollar har vi nu? Två. Nej, det är en där. Okej, men om vi tar bort även den bollen, hur många har vi nu? Två! Ja, det är två stora! Nu, om vi tar bort båda, hur många har vi då? Två! Nej, det får på plats två där. Det får på plats med en stor. Lite grannar med en jive.
lyssna på. Så nu får du bara vänta. Hej. Nu det är ju väldigt viktigt att man återvinner, eller hur? Det två miljöpartister i publiken. Nej, men det är så. Vi har bara liksom begränsat mängd material på den här planeten. Och därför är det väldigt viktigt att man liksom tar vara på det vi har. Så att isbjörnarna inte dör, eller hur? För det vill väl inte att isbjörnarna ska dö? Nej! 8 perser fram vill inte att isbjörnarna ska dö. Resten bara dödar de där isbamsarna. Jag blir lite längre. Men okej, nu jag ska visa hur man kan göra när man återvinner. Till exempel en burk. Man kan ju källsortera den rätt. Man kan panta den. Men man kan också återvinna den med magi. Och då gör man så här. Om man tar en gammal burk så här. Så börjar man locka hålet på burken och plockar bort det ifrån och stoppa i fickan så här. Så att burken blir helfri. Sedan så måste man trolla tillbaka formen på burken. Och då börjar man en trollstav så här. Så man så kommer den tillbaka. Och sen är det bara öppna. Så har man återvunnit den. Vilket även innebär slutet för Cirkus Skrot. Men stanna kvar för vi har lite till att bjuda på. Och jag är Otto Lennart.
Lennart. Tack så jättemycket för att ni stannade och kollade på oss. Det värmer. Cirkus Skrotum för här med att existera i all framtid. Och vi kommer aldrig ses igen förutom på en plats. Och den platsen, gott folk, är i era drömmar. Tack så mycket. Här i stan, för att vi är en del av kultur som är jobb, som görs i samarbete med Göteborgs stad, som ger oss ungdomar möjligheten att uppträda på kulturfred alldeles gratis. Vill man veta mer om detta kan man gå in på Facebook, Instagram eller Twitter, söka kultur som är jobb. Vi har även en vlogg. På fredag så kommer alla grupperna inom kultur som är jobb göra en konsert på Frilagret. Kom dit och kolla om ni har lust. Tack så mycket för att ni stannade och kollade. Av alla publiker jag har haft, har ni varit en av dem. Tack.